Finns det några snälla gamlingar här? Oj, oj, oj. Vad jag har rest. Ni har varit lite stygga och busiga i år tycker jag. Måste vara snäll för att få julklappar. Kom. Kom. Du också, Per. Jag skojar, såklart. Men ni måste vara snälla. Vad sägs om vi kör lite klipp från året som gått? Och så går vi in och röstar på länken här. Våra 5 favoritavsnitt genom året. Vad sägs om det? God jul. Och gott nytt år också. Sinnssjukt, Per. Repet. Lisa Fredrik. Ut. Näsbryn. Hasselnuts. Aprikos. Ajax. Yes. Mystiska FBI-konstapeln. Alltså, är jag satt i sängen? Vad är det? Kock i Spanien? Kan man säga. Gris. Roblex. Har du druckit energidryck under bordet? God jul. Och gott nytt år också.